Hej mina kära vänner och välkomna till denna vlogg. Alltså jag var så jävla dum, jag satt och raderade massa klipp på kameran just nu. Men jag råkade radera början på denna vloggen och jag kommer inte ens riktigt ihåg vad jag pratade om. Jag tror jag pratade om min frukost och jag visade hur jag gjorde frukosten och jag vet inte jättemycket mer än så. Alltså åh så dum jag är som raderade den, men ja. Det här var jag från framtiden tillbaks i nutid i vloggen. Jag är redo för dagen och här står en sak jag måste visa er. Kolla här vad jag hittade på ICA Maxi. De hade så här extra pris på garn. Så jag passade på. De här kostade 69 kronor. Så jag köpte den här. Lite mer så här varma jordnära färger. Tänkte till en tröja i höst. Och sen den här. Lite så här utanför min comfort zone. Blått och ja, mörkblått. Jag tänkte säga svart, men den är inte riktigt svart. Och den här tänkte jag också att jag skulle använda till att göra en tröja. Alltså det var inte jättemånga kvar. Jag tror nog de hade gått åt ganska snabbt för det var ganska länsat i hyllan. Så det var inte så himla många nyanser kvar. Så jag stod ganska länge och så här visste inte riktigt vad jag skulle välja. Men ja, jag tänkte jag skulle testa något nytt. Så det blev de blåa och sen den andra är ju lite så här färger jag brukar använda. Men den var väldigt, väldigt mjuk. Så jag tror att det kommer bli en väldigt skön tröja av det här. Jättelän och mjuk. När vi ändå är inne på virkningsspåret så ska jag faktiskt ta och passa på att spela in uppdateringen på min temperaturfilt. Jag ska göra färdigt filten för månaden. Och så ska jag spela in när jag gör det så att ni kan få en liten uppdatering på hur det går. Jag är färdig med att spela in och virkandet. Så ni kan få en liten uppdatering här i vloggen också. Här har vi liksom början. Och här nere har vi det senaste. Så här ser det ut än så länge. Den börjar bli lite längre nu. Jag längtar tills det blir lite mer längre så att man typ så här kan rulla upp den och släppa ner den. Men väldigt mycket av den här ljusblåa har det varit. Det här är mellan 4 och 6 grader tror jag. Så det är det det har varit mest av. Jag hoppas det blir lite mer skiftningar här nu i mars blir det. Jag är så himla hungrig. Och jag har börjat göra ett nytt recept på den senaste tiden med snubbnudlar. Snabbnudlar som jag tänkte att jag skulle visa er hur jag gör. För det är verkligen, alltså det är så gott. Det är så gott. För att göra den här rätten så behövs 3 eller 4 ingredienser. Och det första är snabbnudlar. Jag använder de här från Lidl. Sen så behövs det kimchi. Jag har ju en hel vlogg där jag visar hur jag gjorde den här kimchin. Det behövs ett ägg och sen om man vill, det här är inte ett måste, det blir gott utan. Men det här var inte den här. Här var den. Ost är gott att ha i. Vi börjar med nudlarna i kokande vatten. Och jag kokar dessa tills de har blivit mjuka. Ni kan se här nu att de liksom är mjuka och fina. Så vi ska sänka värmen till ganska låg värme och så ska jag bara hälla av lite av vattnet. Jag sätter den lite längre hit här så den inte står direkt på den varma plattan just nu. Och så tar jag kryddorna som kommer med. Blandar ihop detta. Och det är nu vi ska i kimchin. Så jag tar
lite av denna, typ så här mycket. Och så nu ska den på plattan här igen. Och så ska vi ha i ägget. Och jag häller det där det är så här mycket vätska kvar och så ska det få puttra lite. Det ska liksom inte så här bli någon äggröra, så jag låter det vara lite. Det behövs liksom inte stressas här, utan den kan få ligga där lite själv. Ni kan se att äggvitan börjar liksom bli tillagad. Så under tiden det händer så tar jag lite av osten och river i. Och man behöver inte ha osten, alltså det blir väldigt krämigt även utan osten, men osten gör att det blir lite extra krämigt. Så nu så blandar jag bara ihop allting. Och det blir liksom den här blandningen med vattnet och osten och äggulan som gör att det blir väldigt så här krämigt och härligt. Nu lämnar jag kvar lite väl mycket vätska i denna, men skitsamma. Häller vi över det här. Och som sagt, det blir lite väl mycket vätska i denna. Men alltså det är inte så att det blir äckligt, det är bara att konsistensen blir lite rinnigare. Alltså det ser ju inte så jättegott ut, men alltså det här är svingott. Okej, vi ska prata om något jätteroligt nu, nämligen hela flyttsituationen. Som ni kanske vet, eller om ni har möjligtvis missat det här, jag vet inte hur. Men det är mycket möjligt. Men jag ska flytta. Alltså jag vet inte, jag typ så har inte tagit in det riktigt. Och jag vet inte, alltså jag är så stressad. Här kvällen så tittar jag på bilder av någon anledning på min telefon och så såg jag en bild på vårt badrum och när solen så här lyser in så himla fint genom badrumsfönstret och alltså så här jag börjar gråta. Och så börjar jag tänka på sommaren när vi har liksom öppet på den inglasade balkongen och katterna är där ute och springer och där är grönt och fint och mysigt och då börjar jag gråta ännu mer och bara, ja. Alltså jag kommer sakna den här lägenheten så himla mycket. Alltså den här lägenheten är så himla himla fin. Balkongen är liksom ja, en dröm. Alltså så här ljuset på morgonen som lyser in i badrummet, i köket. Alltså det är så här, det är en dröm. Alltså det är så fint. Jag fick också så här lite skuldkänslor med hela balkongsituationen för att jag vet att katterna tycker om den väldigt mycket. De älskar att springa där ute och det kommer inte finnas i den nya lägenheten. Och jag var liksom så här, jag var faktiskt väldigt ledsen och det känns så himla tråkigt. Men sen så liksom så här lite reality check, alltså så här, vi har ingen bra boendesituation här. Alltså typ allting är sönder här. Ingenting blir fixat, alltså nu vet jag har pratat om det mycket vad som liksom har varit problem här och så här och ja. Bara för att lägenheten liksom är fin så betyder det liksom inte att det är ett trevligt ställe att bo på. Det är så mycket som inte är så trevligt och fint liksom. Alltså jag kommer sakna lägenheten, jag kommer göra det. Men med det sagt så tänkte jag att jag ska prata om vår nya lägenhet. Jag kommer att visa några bilder, bara så här bilderna som fanns på Helsingborgs hem från annonsen på lägenheten. Men det är i alla fall en trea. Den är på 91 kvadrat, så lite större än den här lägenheten. Den här är på 89. Det enda som är så här minus med den här lägenheten egentligen, det är själva balkongsituationen. För det är bara en vanlig balkong. Det är högst upp, så är liksom inget så här tak. Jag föredrar en inglasad balkong bara. Men alltså så här, man kan inte få allting. Det kommer att funka ändå. Det är inte hela världen. Jag vill mycket ha det på grund av katterna för att då är det lättare för dem att vara ute. Så här hela första året så kommer de inte kunna vara ute på balkongen. Jag har tänkt att jag ska bygga och vad heter det? Näta in balkongen nästa år. Men alltså det är lugnt så här. De kommer ha hur mycket plats som helst att springa runt på i den här lägenheten. De kommer ha typ så här 40 kvadrat
där det typ inte står några möbler som de bara kan springa fram och tillbaka på. Så det går liksom ingen nöd på dem så. Men ja, jag föredrar helt klart att ha liksom en innätad balkong. Och sen är jag också så här en balkongälskare. Jag älskar att sitta på balkongen. Alltså så här, att ha en balkong är typ ett måste för mig. Jag hade typ inte kunnat bo i en lägenhet utan balkong. För att annars känner jag mig så himla instängd bara. Men ja, ni kan få se planlösningen på hur den ser ut. Där är ett sovrum, där är ett extra sovrum. Där är en klädkammare, där är ett badrum. Kök som är lite halvöppet till vardagsrummet. Vi flyttar i början av maj. Så det är snart. Alltså jag blir så stressad. Det är så mycket som ska göras. Allting ska packas ner. Jag har flera väggar att återställa som jag liksom så här måste spackla och måla. Där vi har haft tavlor. Jag måste måla om i hallen, för där har jag ju målat en annan färg, så jag måste måla tillbaka till originalfärgen. Alltså jag är lite så här också, jag bara, ska jag börja? Alltså jag har börjat packa ner vissa grejer som jag vet att vi så här inte kommer att röra överhuvudtaget. Men sen lite så här också, man bara, är det för tidigt att börja? Är det inte för tidigt? Alltså så här, jag vet inte, det känns, jag vet inte, jag är bara så här himla stressad över hela flytten. Jag vill heller inte så här vara dum och typ packa ner saker för tidigt och sen komma på, jag vill använda det här och så behöver jag packa upp det. Alltså ni vet, så här, var går linjen till att det är för tidigt och det är för sent? Jag vet inte riktigt. Och alltså så här, jag har hunnit glömma bort typ hur lägenheten såg ut. För vi har ju varit och tittat på den. Vi var ju på visning och såg den. Så, ja. Men jag typ glömt bort hur det ser ut. Så här, när jag har så här försökt planera lite. Men typ, var ska jag ha våra möbler och hur ska jag inreda och sånt, så är det lite svårt för att jag kommer inte riktigt ihåg hur det ser ut. Men jag tänkte vi kan göra en jätterolig sak tillsammans. Vi kan sätta oss vid datorn och så ska jag så här rita ut på planlösningen lite hur jag tänkt mig. Så här har ni en lite sämre upplösning av planlösningen. Men jag tänkte vi kör igång och typ så här. Men börja lite planera lite hur jag tänkt mig att det ska se ut. Vi kan börja i sovrummet med sängen. Och alltså jag älskar att ha sängen ståendes liksom längs med väggen. Så att jag vill ställa den så här längs med väggen. Jag vill absolut inte ha den så här mitt i rummet med två bord på sidan och sängen. Det är inte min vibe. Så jag tänker, sängen där. Ska vi typ skriva säng. Alltså jag hatar min handstil. Särskilt när man skriver så här på datorn också, för det blir ännu fulare. Men vi har sängen där. Sen är jag lite så här osäker på hur, för här är det här som är lite så här, ni ser, är lite så här linjer som inte är hela. Det visar att det är snedväggar. Och jag är inte säker på om hur långt ner de gick. Men eventuellt att jag ska ha mitt sminkbord här. Vi gör en liten pil så där. Och sen här. Jag vet inte riktigt vad, men någon form av förvaring som får plats och står längs med denna väggen, typ också som en TV-bänk. Sen om vi går in i rum 2, så här har jag tänkt skrivbord som står så här. Så denna sidan här får vara Sebbes. Sen på denna sidan, mitt över, tänker jag att mitt skrivbord får vara så att det står. Jag kan rita dit stolar. Här är våra stolar. Så att vi har vår så här gaminghörna här i detta rummet. Sen i köket, så längs med denna väggen här, har jag tänkt att antingen jag ska ha det skåpet som redan står i köket om det får plats. Eller så ska jag sätta hyllor på denna väggen som så här en kaffestation. Och sen här har jag tänkt vårt matbord. Här har vi stolarna. Ni kan inte förvänta er värsta fina ritningen nu, för det är inte min expertis. Och här blir det lite så här tricky sen när vi kommer till liksom vardagsrummet. För jag är lite osäker på hur, samma sak här med snedväggarna, om vi kan ha liksom
en tv typ här på det här stället eller inte. Så jag tänker att jag planerar att tvn och tv-bänken ska stå längs med den här väggen här. TV/TV-bänk. Alltså min handstil blir bara sämre och sämre. Soffan. Vi vet att vi ska ha en ny soffa i alla fall. Mer än så vet jag inte. Vi håller på att diskutera det. Men det kommer vara i så fall någon form av soffa. Här. Typ. Sådär. Den kanske kan stå lite längre ut faktiskt. Behöver inte ha den kanske ända uppe i. Så. Och ett soffbord. Sen så ska jag ha mitt kontor i vardagsrummet. Antingen så vill jag ha det här i denna hörnan. Eller så vill jag ha det här i denna hörnan. Jag tror att jag vill ha mitt skrivbord här. Det är lite här jag inte vet riktigt hur saker och ting får plats. Men om jag ska ha liksom, ni vet, den stora hyllan som är här bakom mig. Om den ska stå här då. För att liksom så här avskärma den delen. Men det beror på hur stort utrymme det är här liksom. Om det är så att det inte får plats så får jag liksom göra det här borta istället. Men ja, det är lite så som mina tankar går. Alltså det kan bli något helt annat i slutändan. För som sagt, jag kommer inte helt ihåg hur det ser ut med snöväggarna och hur stort allting är. Ni vet, det är alltid så svårt att uppfatta hur stort saker är i verkligheten. Ibland tror man att utrymme är mycket större än vad de egentligen är och så får de inte plats och bla bla. Det får vi reda ut sen. Men det är typ lite av den här tanken jag har. Och sen så har jag lite såhär inspo med typ viben jag vill ha i lägenheten. Lite såhär med färger och hur jag vill att det ska kännas och se ut. Och lite hur jag vill att det ska vara. Men ja, alltså jag är jättetaggad och det ska bli så kul. Och det kommer vara en del att göra för att jag vill att alla väggar ska vara helt vita. Så jag kommer behöva måla om typ alla rummen för att det var typ en tapet på någon vägg som jag absolut inte vill ha. Det var typ någon blåaktig vägg, alltså lite så här, lite i olika färger. Och jag vill att allt ska vara liksom, ja men så som dessa väggarna är. Det är ju inte helt vitt utan det är typ så här lite äggskalsvitt. Så jag kommer behöva måla om typ varenda rum. Men ja, det ska bli kul och det är så mycket som ska göras. Och ja, alltså jag tror att det kommer bli jättefint i slutändan. Och jag tror att vi kommer att trivas jättebra i den här lägenheten. Och jag är så taggad på när jag fått nycklarna. Och jag kan spela in en apartment tour så att ni får se hela lägenheten utan möbler. Och verkligen se hur den ser ut. Jag ska faktiskt ta mig ner i källaren och plocka upp några flyttlådor så att jag kan börja packa ner lite flagga i år. Alltså fy fan, källaren är ju så här en stress i sig själv. Att tömma vårt förråd. Alltså det är inte så här, vi har inte så mycket grejer. Vi har verkligen inte det. Men förrådet, alltså, där är stökigt. Och där står också en del grejer som är så här, saker vi hade kunnat göra oss av med. Men ni vet, det är svårt att åka till tippen. Man får bara åka till tippen några gånger per år, gratis. Så då har vi så här bara satt ner i källaren. Och det måste vi ta tag i nu. Så jobbigt.
Hur gick det? Lilla vännen. Lyckades packa ihop lite grejer i alla fall. Två fulla lådor. Alltså som sagt, det är så här, det är svårt så här i början att veta liksom, ja, men vad ska jag ta och vad ska jag inte göra och ja. Alltså jag ska någon dag ska jag sätta mig ner och bara skriva en hel lista på allting som behövs göras så att det är lättare att ja, veta exakt vad jag behöver få gjort. Just nu är det liksom bara så här grejer överallt. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag behöver även så här komma på ett bra ställe där jag kan ställa alla flyttlådor så de liksom inte så här är alldeles för mycket i vägen. Och att de liksom kan stå på samma ställe utan att jag behöver hålla på och flytta runt på dem en massa. Nu när det faktiskt så här har börjat vara ljust efter 5 och det faktiskt har börjat bli lite varmare så har vi börjat gå på en promenad. När Sebbe kommer hem från jobbet. Så vi har tagit oss en liten sån här müslibar. För vi är egentligen hungriga. Men så, ja, vi är väldigt hungriga. Så går vi på en promenad. Och idag ska vi också bara snabbt gå in och hämta ett paket. Tack så mycket. Hej då. Sebbe har mat som han har kunnat värma. Jag ska bara koka lite ris. Så under tiden så tänkte jag att vi kan öppna paketet som jag hämtade. Jag ska bara tända. Det är så himla mörkt. Så. Den här med. Mm. Jag tror du borde skrivit roliga nyheter. Och sen innan parteras åt kimchi. Ja, fuck clickbait. Jag hatar. Men du måste clickbaita. Jag hatar det! Ja, men det funkar. Oh! Kolla här, jag tittar här. Det är halvnakna brudar överallt, Tova. Du vet varför. För det funkar. För att du vill se det, ja. Du vet för att jag klickar, det är ju också. Men vi andra kanske inte vill det. Det är ju också. Okej, vadå, ska jag börja ha lättklädda bilder i mina visningsbilder? Nej, jag menar att du har också klickat på det. Nej! Det här, det är inte så jag får aldrig, jag får aldrig upp lätt. Det där, oj. Jag får aldrig upp lättklädda tjejer på min YouTube. Nej. Det är det enda du har. Ja, det är överallt. Ja, det är det enda jag säger. Paket. L'Oréal Paris. En ny hudvårdslinje. Vi har ett serum. En kräm. En SPF. Och en exfoliant peel. Det här ska jag spara till året. Packa in grejer i flyttlådorna. Men här har vi lite grejer som jag ska testa. Jag är jättetaggad på att testa här. Den här SPF-en, SPF 50. Jag tänkte jag har snart använt upp den jag använder just nu. Så jag tänkte jag ska börja använda denna efter den är klar. Så här har ni min kvällsmat. Det är så här vego, korv, stroganoff och ris. Och då blir det väldigt immigt. Varmt. Jättevarmt. Jag upptäckte att Selma haltar. Lilla stackaren. Vi har så här kollat henne flera gånger och så här ställt oss på olika ställen i lägenheten så hon har fått gå och springa emellan oss. Men hon haltar lite, men så här, hon kan springa. Det är bara att hon springer konstigt. Och vi har känt, kom här! Kom här, hur ska jag kunna kamma dig om du går iväg? Vi har känt på alla hennes ben. Wow.
Och liksom, hon ryckte till pyttelite. Nu är det ingen svans i vägen där. När vi kände på ena bakbenet, så hon måste bara ha typ landat konstigt eller någonting när hon har hoppat eller, ja. Alltså hon har inte jätteont. Hon går fortfarande runt och hon springer. Det är bara att hon haltar. Så det verkar inte vara något allvarligt. Jag blir jätterädd, för bara så hon haltade runt så tänkte jag att min lilla bebis hade skadat sig. Oj vad fin du blev. Så ska jag bara kamma din syster så ska du få godis sen. Och Siri har ont i magen. Allt är det något. Eller hur? Var är godis? Sebbe måste ha satt dem någon annanstans för vi har så här deras godis som egentligen är annan så här dietkattmat i en burk, men de är inte här. Så ni får få lite dreamies istället. Inte det bästa när du har ont i magen kanske. Vad duktiga ni var. Vad fina ni är när ni är nykammade. Jag hade glömt att sätta på autofokus. Jag blev galen på mig själv. Jag har gjort så många fel idag. Jag håller ju fortfarande på med de här mössorna. Men jag återanvänder ju garn som jag redan har använt en gång. Jag trodde att jag ändå hade gjort tillräckligt många garnnystan, men nej. Alltså det går åt så jävla mycket garn. Så jag behöver fortsätta att ta upp den här för att jag behöver mer av det röda. Men jag behöver verkligen göra klart de här nu. För jag hade tänkt att imorgon att jag kanske ska spela in sista delen av min tutorial så att jag blir färdig med det och kan redigera den och lägga upp den. Jag är lite seg. Det här är heller inte det roligaste. Att behöva sitta så här och ta upp allting heller. Men jag har bara väldigt lite kvar nu. Alltså det är väldigt nära. Och när jag virkat färdigt det där så är det bara att jag ska virka ihop baksidan. Och sen sy ihop toppen och sen så är mössorna helt färdiga. Siri har öppnat dörren här. Var tror ni hon är? Hej! Hur ska du komma ner därifrån har du tänkt? Här är ingenstans hon kan landa liksom för jag är fullt med skit här. Jag ska berätta lite här. Spände jag det här överallt. Men nu kan hon i alla fall hoppa ner. Är du lång? Är Siri längst i familjen? Ja. Jag tänkte ta en liten look på de här. Niacinamid Dark Spot Serum. Ut. Sen så var det även ansiktskrämen hade SPF 50. Så det är ju nice. Jag funderar lite på om jag så här skulle tvinga Sebba att använda den dagligen eftersom när det börjar bli lite mer soligt för att han är inte så duktig på hudvård. Eftersom man har SPF 50 så kan han använda den dagligen. Så får han i alla fall lite solskydd. Och sen så var där en sista. Vänta, nu gjorde jag med den där. Som är en exfoliering. AHA plus BHA plus PHA. Det står suitable for sensitive skin. Man ska låta den verka i 15 minuter. Jag ska testa och se vad jag tycker om den. För jag... Alltså jag har ju väldigt känslig hy eftersom jag har rosacea. Så jag är ganska känslig mot all så här exfolierande produkter. Så oftast så
kan jag bara använda det liksom så här en gång i månaden och absolut inte mer. Men jag ska testa och se. Och som sagt, jag ska testa SPF:en. Jag ska ta och testa serumet också. Det är bara att jag vet inte riktigt om den så här går så bra ihop med resten av min rutin bara. Som sagt, jag har känslig hy. Jag blir så paranoid, för det känns som jag typ så här stänger av autofokusen hela tiden. Alltså på min förra kamera så var det så himla lätt, för att då var det bara liksom, det var en touchskärm på min display liksom. Och så var det en så här liten knapp som man kunde trycka, bara så här autofokus på, autofokus av. På den här kameran så måste jag så här manuellt stänga av fokuset på objektivet. Och jag ser liksom inte den lilla knappen härifrån. Så om jag glömmer bort att jag har gjort det, så kommer jag liksom inte ihåg när jag startar den igen. Och det är svårt att se så här på den lilla displayen att jag är ur fokus och sånt här. Så det är så himla lätt för mig att glömma bort och sen inte sätta på det. Det är en nackdel med denna kameran. Jag köpte ju den här kameran i början på året. Nu när jag så här, men jag har vant mig vid den och sånt här, så till mesta del så tycker jag om den väldigt mycket. Alltså kvaliteten är sjuk. Alltså det är så sjukt bra kvalitet. Det ser ut som jag filmar med en kamera från typ 2050 eller någonting. Det är verkligen jättebra kvalitet. Så det är jag så himla nöjd med. Det är jag så nöjd med objektivet som jag valde också. Att fokuset är bra. Alltså såhär, ljudet är bra. Men batteritiden asdålig. Alltså jag behöver byta batteri typ 4 gånger per dag. Det är helt sinnessjukt. Men batteritiden är jättedålig. Så det är tur att jag har mer än ett. Och sen det andra som jag inte tycker om är det här med att det är så svårt att stänga av autofokusen. Och sätta på det igen och så här. Det är inte så skitsmidigt. Men annars utöver det så är jag väldigt, väldigt nöjd med den här kameran. Den är också väldigt lätt, så den är lätt att ta med sig när man vloggar och så. Så, ja. Mestadels positiv till den. Man kan liksom inte få allt. Det var ju andra saker med min förra kamera som jag inte tyckte om. Så det är lite så här. Man kan, alltså det finns verkligen ingen kamera som så här är allt jag vill ha. Men jag tror att det får vara allt för idag. Jag är jättetrött, jag behöver gå och lägga mig. Så ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg igen. Hejdå!